Hej på er, det är Annie och välkomna till Minecraft. Jag har inte spelat Minecraft på, jag vet inte hur länge, alltså det har seriöst varit flera år sedan jag spelade Minecraft. Men nu av någon anledning så kände jag bara, nej jag måste spela Minecraft igen. Jag har fått Minecraft-sug. Jag vet inte om det är så med er, men jag får liksom att jag blir så jätte-Minecraft-sugen och är typ obsessed med Minecraft i typ någon månad eller ett par månader. Och sen så går det typ ett år eller två år då man inte spelar någonting alls. Och sen så får man till sugen så man spelar som en galning. Så nu har vi ett sånt sug. Så ja, vi ska spela lite Minecraft. Göra en liten cozy let's play eller någonting. Vi får se. Bara ha det mysigt ihop helt enkelt. Och jag har som sagt inte spelat Minecraft på jättelänge så att jag vet knappt vad man gör ens. De har lagt till en massa nya uppdateringar och grejer och jag vet inte vad de gör eller någonting och jag vet knappt ens vad som har lagts till, jag bara kollar lite snabbt typ. Så att vi får utforska allting tillsammans. Och här har vi en liten kyckling. Jag har lite så här texture packs och sånt igång, inget crazy. Vi kan kolla vad jag har för någonting förresten. Så i texture pack så har jag vanilla experiment, inte experiment, experience plus. Och sen så har jag overgrown flowery hotbar, det är den som är min lilla hotbar här nere. Så det är de två jag har, annars är allting bara vanligt. Min favorit är stay true, men den finns inte på till 1.21 som vi spelar på just nu. Så att, ja. Och de har sagt att det finns typ problem om man inte har 1.21 med den. Så att, ja. Men jag skulle vilja ha den, men i alla fall. Så att det har lite annorlunda stil eller så här utseende, men för det mesta så ser det väldigt likt ut vanilla. Jag tycker inte om att ändra Minecraft alldeles så mycket. Vi har en kista här. Vad är det här? Oh my god, what? Ska man få sånt här? I don't know, vi har äpplen och grejer. Okej, sure, vi kan börja med det här. Vi tar det. Gillar att kycklingen står och stirrar på mig. Hej, vad vill du? Okej, jag vet inte riktigt om jag tycker om att vi spanar mitt i en sån här snöbiom. Men vi får väl försöka hitta ut härifrån, tänker jag. Jag också att jag kan zooma, jag kan scrolla in. Så nice. Ja, om ni vill veta vilka shaders jag har förresten, det kan jag också visa. Shader packs, så har jag complementary unbound shaders. Så det är de jag använder. Och sen så använder jag Iris istället för Optifine. För att det ska göra att allting funkar bättre. Typ, alltså man får bättre FPS och grejer. Så I don't know, vi har alltid använt Optifine förut. Men detta ska tydligen vara bättre, så vi testar med detta. Okej, tror ni vi kommer ut ifrån stön ifall vi springer dit bort? Det känns som att det borde vara så. För jag vill inte riktigt vara här. Det känns inte som att det är ett så bra ställe att överleva på typ. Jag tror att snön försvinner där borta. Eller inte. Never mind. Hur stor är den här biomen? Åh nej. Åh nej. Det är snö överallt. Oh my god. Oh my god, är det en isbjörn? Hjälp. Vänta, attackerar den mig? Eller attackerar den bara om den har ungar? Jag har literally bara en träax. Åh gud. Hej. Blir du arg på mig om jag kommer i närheten av dig? Jag ska snippa den i rumpan. Okej, okay, bye. Ha det bra. Okej, okay, jag tror bara de blir arga ifall de har en unge. Åh gud. Okay, vi ska försöka ta oss ut härifrån. Jag tänker om vi väljer en riktning och springer så långt vi kan. Då borde vi ju komma ut härifrån till slut. Eller? Jag kanske är i utkanten och så springer jag in längre in i biomen istället. Oh my god. Vi kanske hittar en varg dock. Det kanske finns vargar här borta. Det hade varit mysigt. Alltså isen med den här shaden är ju så fint. Kolla vad fint det är. Oh my god. Man kan hitta får. Oh my god, det här är perfekt. Vi behöver en säng. Sorry, don't mind me. Jag måste bara mörda er lite. Jag hade gärna rakat er, men jag har tyvärr inga cheers. Okej, okay. die. Hallå? Den tog typ 15 hits. Vad i hela? Okej, men nu kan vi göra en säng i alla fall. Nice. Vi hittar en ko också. Det har varit så bra att mörda dig. Häng on, låt mig. Ha ja, nice. Okej, okay, död. Död. Okej, okay, jag har tagit mig upp på ett berg här. Jag tänkte vi kanske kan se... om se någon riktning ifall det försvinner. Ja, där borta. Oh my god, let's go. Vi springer bort dit. Kan jag springa uppe på träden kanske? Jag vet inte om det är lättare. Vi måste ta oss dit. Oj, de svävar i luften där. Det är en magisk ö med svävande träd. Au. Solen håller på att gå ner, vilket gör mig lite orolig. För vi har fortfarande inte tagit oss ur snöområdet. Vänta, jag hörde någonting. Är det en räv? Eller vad var det för något? Hallå? Ja, oh my god. Kolla. Gud vad söt. Oh my god, hej. Oh, det är en unge. Nej.
Hej! Oh my god! Så sad! Jag vill ha rävis. Okej, men jag kommer dö om jag stannar här. Jag måste ta mig ut härifrån. Men så söt. Okej, vi har äntligen tagit oss ur. Oh my god. Ut ur snön. Oh my god, jag kan inte prata. Men nu har solen gått ner. Jag känner att vi gräver oss in i ett hål typ. Det känns bäst. Och så spenderar vi natten i ett hål typ. Tills att vi har mer. Vi kanske kan börja typ gräva lite och så. Och mina och laga mat. Så här har vi vårt lilla hål. Vi kan sätta en liten fackla där. Och sen kan vi börja mina lite. Så jag borde kunna, jag har inte ens gjort en working bench än. Men vi borde kunna, om jag gör så här. Göra en liten workbench eller crafting table. Eller vad sjutton man kallar det, I don't know. Crafting table. Sådär. Och sen så ska vi kunna göra en liten spis. Sådär. Jag känner att vi behöver gräva ut lite här. Jag vet inte om jag tänkte se om jag grävde ut här om jag skulle komma ut till ytan, men det gjorde jag inte. Så. Så kan vi börja laga våran mat. Jag behöver ha lite mer trä för att ha som ved liksom. Okej, så vi kan börja laga lite mat. Det finns väldigt rejäl. Och förresten, om ni tycker om att kolla på när jag spelar olika spel och sånt, så kan jag rekommendera att kolla på när jag streamar också. Och jag streamar på Twitch 3 dagar i veckan. Så om ni inte redan följer mig på Twitch, så gå jättegärna in och följ mig på Twitch. Länkar och sånt finns i beskrivningen och i kommentarerna nedan. Jag har även en Discord-server där jag skickar ut notiser om när jag är live och sånt här. Plus att det finns en massa härliga människor som man kan umgås med och så. Vi är just nu precis över 700 medlemmar och alla som är medlemmar är liksom jätteunderbara och så. Det är en jättetrevlig server. Sen rekommenderar jag varmt också. Som sagt, alla länkar är i beskrivningen eller i kommentarerna nedan. Så där, nu har vi lite mat. Nu väntar vi på att solen ska gå upp. Jag vågar typ inte mina för långt, för jag tänker att det kommer börja spana monster. Men vi kanske ska ge dem chansen då. I och för sig, jag behöver lite mer sten, så har vi någonting att göra i alla fall. Oh my god, vi hittar en grotta. Let's go. Känner att jag vill typ göra en liten trappa här. Mysigt och läskigt på samma gång. Hjälp. Oj, oh my god. Gud vad mycket grejer det fanns här. Halloj, det är en creeper där borta. Du är lite läskig. Alltså det öppnas upp typ. Jag tror jag kan hoppa i här. Kolla här, glow squids och grejer. Och där nere är guld och iron. Jag kan inte. Men ja, precis där öppnar det upp sig till himlen liksom. Cue. Okej, vi måste ta oss upp härifrån. Hjälp. Okej, jag kommer upp. Kom igen. Nu så. Okej, vi tog oss upp. Cue. Jag är lite rädd för den där. Men det går nog bra. Okej. Vi har lite kol här. Jag vet inte om vi har någonting mer här nere. Vi kan simma hit. Vad har vi här borta då? Har vi något mer? Kan man simma upp? Alltså jag kommer bli så lost. Alltså mitt lokalsinne är literally det sämsta som finns. Alltså i Minecraft, jag går vilse hela tiden. Hela tiden. Jag går så här 10 blocks ifrån mitt hus och sen så är jag lost. Så jag är lite rädd för att vandra iväg. Men vi har lite grejer här. Det är nice. Okej, då kan vi fortsätta mina här sen när vi har lite bättre tools. Så nu har jag fixat lite stentools. Jag känner att vi kanske borde göra en säng. Jag menar, jag är typ lite rädd att jag ska dö och sen så spanar jag borta vid spanen och inte här. Så jag kanske ska ta och göra en säng och sova. Jag är lite rädd. Jag vet inte varför sov jag inte från början. Jag behövde ju inte gräva in mig i ett hål. Jag har ju en säng. Jag är korkad. What the hell var det där? Hörde ni? Att jag behöver en spade också. Jag har inte gjort en spade. Så nu har jag en spade också. Okej. Men vi kan gräver in här, sådär. Och sen sätter vi en liten säng. Tada! Nej, det är monster i närheten. Du skämtar med mig. Kan jag sova längre ner, tror ni? Kan jag sova nere i min grotta? Är det säkert där? Hej, let me sleep, please. Yes, okej, bra. Jag sover på kolen. Det känns inte som att det är så smart. Men, oh well. Nu borde ju alla monster som dö. Så att om vi går ut här. Nu borde vi kunna se upp till. Ja, nu är det just detta. Mys, okej. Jag skulle bara vilja se vad som finns här. Vad händer om vi simmar upp här? Ett litet vattenfall, kjol. Alltså jag kommer bli så lost. Nice! Vi är i en skog. Wow. Okej, så hit bort har vi snöområdet. Och sen här borta så har vi typ av vanlig skog. Nice. Okej, kjol. Oh my god, creepen är bredvid mig. Jesus Christ, hjälp. Jag bara hörde hur någon gick typ. Nej, bort. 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 Jag lever.
Alltså jag har spelat Minecraft i så många år, men ändå får man sån panik. Oh my god, jag kan hoppa upp. Ändå får man sån panik av creepers. Kolla en enderman. Oh my god, jag älskar endermans. Det är min favoritmob. De är så söta. Visste ni att de faktiskt säger grejer? Alltså det de säger är faktiskt meningar, fast de låter konstigt. Ow. Så att om man lyssnar typ ordentligt så kan man faktiskt höra vad det är de säger egentligen. Och det, oh my god, det är så gulligt. Okej, men jag tänker att vi... Oh, nu är han här. Eller nej, han var här. Oh, never mind. Men jag tänker att vi kan fortsätta mina lite så vi får lite bättre resurser. Och sen kanske vi ska leta upp något ställe att bo på kanske. Oh, vad är det där borta? Nej, det är det fort. Är det snö där borta? I don't know. Osäker. Vi ska inte tillbaka till snön i alla fall. Okej, ner tillbaka i grottan. We go. Alltså jag håller på att mina kol just nu. Men det är hur mycket som helst. Det känns som att jag har stått här och minat i en evighet. Jag tror jag har tagit allt nu. Nej, det har jag inte. Jag har massa här fortfarande. Jag vet inte hur mycket jag har på mig. Jag är en stack plus 16. Det är liksom... Jag har bara varit på typ ett område och minat kol. Det är hur mycket som helst. Det tar slut. Min pickaxe är snart sönder. Men det är nice. Jag vet inte, jag klarar inte. Okej, vänta. Vart kom jag ifrån? Jesus, hjälp. Jag måste ta mig upp igen. Okej, där har vi iron. Jag kom därifrån tror jag, för jag satt ut en fackla. Vänta, jag tappar bort ironen. Där är iron. Som sagt, mitt lokalsinne. Så extremt dåligt. Oj. Kan vi bygga upp här kanske? Vi behöver iron. Är det seriöst bara ett block med iron? Ja, det var det. Okej, thanks. Alltså jag vet att jag såg iron typ under vatten, men det känns ju lite... Jag vet inte riktigt mina under vatten. Okej, det fanns inget här borta. Jag vet inte riktigt mina under vatten, det känns lite bra. Här var jag mina kol, ja. Finns det något mer roligt här borta? Vi har en massa koppar. Bryr vi oss om koppar? Jag vet inte vad man använder koppar till egentligen. Oj, här... oj, nej, jag vill inte sätta ut dig. Någon iron. Det är vatten här. Åh, här är utsidan. Nice. I guess. Vänta, jag är så lost. Okej, här öppnar du upp också. Nice. Jag kan sätta en fackla där. Mer kol, men jag känner att jag har så mycket kol redan. Oh my god, vart kom jag ifrån? Hjälp. Man kan gå upp här. Här var ingenting. Hjälp, jag är lost. Ow, jag är lost. Vart kom jag ifrån? Kom jag härifrån? Ja, det gjorde jag. Okej, bra. Hjälp. Aj, nej. Jag tror jag kunde... Never mind. Jag tror jag kunde ta gå en annan väg, men det kan jag nog inte. Okej, vad har vi här borta då? Här simmade jag förbi innan. Swoosh. Och så kommer vi... Ow, ow. Kommer vi tillbaka upp hit där jag har min säng som just nu svävar. För jag tog bort kolen som var under. Vi kan göra så här. Nu svävar den inte längre. Har vi någon mer iron? Alltså vi har ju iron här nere. Men det vill jag inte riktigt mina, känner jag ju. Jag vet inte om man kommer någonstans om man simmar ner här. Nope. Alltså jag kan ju simma ner hit och få luft i alla fall. Vi har... gold. Och sen har vi iron där borta. Men ow, ow. Kan man simma bort hit? Finns det någon luftficka någonstans? Inte. Oh my god. Okej, vi simmar bort här och kollar. Vi har mer sånt där. Kommer man någonstans? Nej, jag kommer dö typ. Hjälp. Och nej. Okej. Jag höll på att drunkna. Hjälp. Okej, så jag tror allt det här är bara fyllt med vatten. Jag tror inte jag kommer någonstans, liksom. Vilket är lite drygt. Okej, men kom igen. Sådär. Och nu är det mörkt igen. Det känns inte som att jag har minat så länge, men det blev mörkt jättesnabbt. Vi kanske får ta och fortsätta mina någon annanstans. För att här verkar jag ju som sagt inte komma åt så mycket. Så vi tar min lilla säng och så ger vi oss iväg till ett nytt område. Okej, vart vill vi gå då? Inte dit på. Jag tror att om vi går runt så kommer vi typ dit där. Där. Oh my god, hjälp. Jag sprintade inte. Jag försökte sprinta men den vägrade typ. Oh my god, hjälp. Jag kunde ha dött. Jag höll in sprint men den sprintade inte. Så jag... Okej, Jesus. Ta det lugnt nu. Vi får äta lite så vi inte dör här. Det jag tänkte säga var att om vi går runt här så borde vi komma dit där creepern var. Vilket jag tror var typ här. Ish. Ja, jag tror här sprängdes den. Så här är också grottan liksom. Okej, nice. Så vi kan väl springa bort hit typ. Se vart vi hamnar någonstans. Oh my god, en zombie. Och kolla, en räv. Nej, inte en räv, jag ser en varg. Nej, men jag har inga ben. Nej. Har de ändrat utseendet på vargarna eller är det mitt texture pack? För den där är ju jättesöt. Oh my god, en liten gelin. Men jag har inget ben till dig. Vad synd. Okej, ja. Här är en till. What? Det finns två. Nej, det är en till. Tre. Det var någon som mördade någonting där borta. Jag tror det var en till varg. Cute. De här var jättesöta. Jag måste ha en sen.
Eller jag är lite så här, jag både tycker om vargarna i Minecraft och samtidigt inte. För att så fort jag har ett husdjur i Minecraft så är jag alltid så rädd för att den ska dö. Så att jag liksom vågar inte ta med den på uppdrag. Liksom, åh, ett bi! Nej men hej, kolla vad sett. Cute. Alltså Minecraft är så gulligt, jag orkar inte. Wow, kolla där borta. Häftigt. What? Okej. Okay. Nice. Vad tycker ni att vi ska bo då? I don't know, men vart ska vi ta vägen? Ska vi bo i ett berg? Ska vi... Alltså den där cirkeln där är ganska cool liksom. Eller ska vi bo i en skog? Vid stranden? I don't know. Jag tycker det är mysigt att bo i grottor. Alltså sådana här lush caves eller vad de nu heter. Det tycker jag är jättemysigt att bygga hus i. Men jag tror det kan vara lite svårt att hitta en sån... Ooh, never mind, det var snö. Jag tänkte, ooh, men nej, vi ska inte tillbaka till snön. Och jag håller på och svälter. Nam. Här har vi en till varg. Två vargar, oh my god. De gav mig mat. Vänta, kan jag ge dig rå mat? Alltså, den blev ju glad, men jag tror inte jag kan tämja den med bara rått kött. Liksom. Riktigt synd, här har vi jättemånga ägg. Hej. Då kan vi bara plocka upp dina ägg så här, dina barn. Jag tror inte de kläcks ändå, så att... Jag tror inte du behöver dem liksom. Det är så många vargar överallt. Ja, vi får typ vara ute någon natt och jaga skeleton så att vi kan få ben. Oh my god, det här är typ en pool. Som sitter ovanför. Oh, Jesus, ser ni hur djupt det här är? Oh, men det är som en liten jacuzzi typ. Oh my god, jag hade typ velat gå ner här. Och det börjar regna, och nej. Men jag hade... Alltså jag är lite rädd för att jag bara ska trilla ner här. Det där är så häftigt. Oh my god, en fladdermus! Fladder! Det är du, fladder, ser du? Oh, den försvann. Okej. Okay. Vi har iron där i och för sig. Men det är så långt ner. Jag är lite rädd för att gå där också. Men det var coolt. Helt klart häftigt. Det känns som att jag inte har något ljud på nu alls. Hör ni regnet? Har jag regnljud igång? Oj, jag har värde på väldigt lågt. Vi höjer det. Vi behöver höra lite, tänker jag. Ah, nu så. Det är lite så här ASMR. Med regn, eller hur? Regn är så mysigt, jag älskar regn. Inte i Minecraft kanske, men i verkligheten, det är så mysigt. Jag har inte riktigt någon plan på vart vi går någonstans just nu. Jag bara går. vänta, det ryser där borta. Är det en stuga? Vänta, är det en by? Vad är det för något? Ser inte en häxa bara? What? Jag har aldrig sett detta innan. Vad är det här? Vänta, jag kommer. Hang on. Who are you? What? Jag har aldrig sett att det är bara en ensam byggnad så här utan en by. Hej. Kan jag prata med dig? Oj, jag trycker alltid på I istället för E för att öppna min inventory. Kan jag... Okej. Okay. Kan jag prata med dig? Tekniskt sett, ja, okej. Okay, så jag kan få... Kan jag bara ta det här eller blir han arg på mig? Blev han arg? Jag vet inte, han... jag vet inte vad han håller på. Okej, jag tar det här om du inte har något emot det, liksom. Jag tänker att vi kanske kan sätta ner våran säng här också så att vi fortfarande har en respawn point. Vi kan väl sätta den typ här, så. Okej, okay. Cool. Det här var väldigt mysigt. Jag har aldrig sett detta innan. Är detta nytt? Antar jag då, typ. Eller var detta bara en extremt liten by? vad är det här för koordinater ifall att jag skulle gå vilse? 291, 68 och sen minus 140. Kommer ni ihåg det? För jag kommer inte komma ihåg detta. Okej, okay. Vänta, vilket håll går jag nu? Jag går mot... Vart ser jag vart jag kollar mot? Facing north, okej. Okay. Jag gillar att mitt grafikkort går upp på 100% och får typ panik senare det också. Flashar rött. Okej, vi behöver inte kolla på det. Jag är typ lite på att bo med våran kompis där borta typ. Vi kanske kan klättra upp och se om vi ser något mer. Det är ju bara skog, skog, skog. Och skog så långt ögat kan nå. Där är det faktiskt ett fält. Kommer vi hitta tillbaka nu? Jag tror inte det. Jag är livrädd för att vi inte hittar tillbaka. Här har vi vargar igen. Här har vi normala vargar. Hur många vargar som helst. Hej, hej. Jag vill bara gå upp på fältet här. Jag är typ ångrar att jag inte tar med min säng. För jag känner att jag inte kommer hitta tillbaka igen. Vi ser vad vi får här. De är dock inte samma färger. Jag tror det är bara ett fält för att det är så högt upp. Right? Jag vet inte om jag bara vill bo i skogen, hörni. Jag ställer väldigt många frågor just nu. Det här är typ det svåraste med Minecraft. Att bestämma sig vart man ska bo någonstans. Okej, jag ska försöka hitta tillbaka till våran armor-kille. Och sova i sängen. För det blir nog snart natt här, känner jag. Jag springer in i träd. Tror ni att jag kommer hitta tillbaka? För jag är extremt osäker. Och jag hittar. Jag hittar. Oh my god. Jag är så grym. Let's go. Let's go. Vad tog han vägen? Han bara vandrar iväg. Hallå? Var han en illusion? Kan jag sova nu?
Okej, vi sover. Oj, musik. Jesus Christ, vad rädd jag blev. Okej, jag känner att vi tar sängen nu och så går vi vidare. Jag tänker att vi går åt det andra hållet. Vi fortsätter hitåt som vi var på väg innan. Nej, men det är ju en by här. Så det var en del av en by. Oh my god, det var hit han gick. Nej men, kolla. Oh my god, iron sword. Yes please. En till iron helmet, den kan vi ta. Nice. Halloj, kan jag trada med dig? Oj, vänta. Jag behöver nog en tom hand. Jesus. Han sprang iväg. Jag råkade trycka på R och då reloadar jag mina shaders. Vilket laggar alltihopa. Okej, vad har vi här? Pumpkin seeds. Okej, det kan vi ta. Sure. Vad har vi mer? En liten brunn. Nice. Okej, vad har vi här borta? Hej, potatis. Potato. Mer pumpkin seeds. Jag vet inte om vi behöver fler pumpkins, men sure. Oh my god, den här byn är faktiskt riktigt stor. What? Vad håller de på med här? Varför är det en unge mitt i? Okej, är det här någon form av badkar? Eller börjar jag vara orolig? I don't know. Varför stirrar ni på mig sådär? Har du någonting du kan trada med? Inte direkt. Har du någonting? Nej. Okej. Mer på dig med. Photography, har vi något här? Oh, paper. Jag behöver inte riktigt paper just nu. Var jag här inne? Nej, det var jag inte. Okej, alltså ni är så sus. Okej, jag vet inte om jag riktigt litar på er. Vad har vi här? Mer potato. Och mer pumpkin seeds. Oh my god, jag tyckte väl att det var konstigt att det bara var liksom ett hus för sig. Varför är det dubbla dörrar? Dubbel säkerhet, säger jag. Den här personen som bor här inne är paranoid. Det här känns ju inte särskilt säkert. Varför har ni... Därför har ni en brasa mitt i gången nedgrävd. Oh my god, det är kanske den paranoida människan som har satt en fälla typ. Ah, jag trillar. Mer bröd, mer potato och pumpkin seeds. De är lite besatta av pumpkin seeds i den här byn, känner jag. Okej, vad har vi mer? Här uppe har vi alla pumpor. Har ni någon farm någonstans? Eller någonting? Liksom odlar ni någonting någonstans? Oj, dubbla dörrar igen. Vad? Ow, Jesus Christ, jag brände mig. Ah, hjälp. Jumpscare. Ah, oh my god. Potato. Bröd och... Okej. Okay. Tar ni slut här eller fortsätter det? Här har ni er farm. Jag vet inte riktigt. Det var ju en intressant layout kan man ju säga. Okej. Okay. Sure. Good job guys. Well done. Oh my god, det är så mycket folk. Hej, kan du ge mig någonting? Iron sword med sharpness 2. Jag kan bryta till mig jättemycket med emeralds. För jag har jättemycket coal. Vänta, kan jag give me? Okej. Åh nej, jag kan inte få mer. Nej, han tog all min coal och jag fick bara 5 emeralds. Attans. Har du någonting bättre? Jag kan inte trada med dig. Tråk. Levlar han upp nu när han är sån där? Jag tror det. Tack. Han gav mig rabatt på en klocka. Inte riktigt det jag vill ha. 4 iron ingots för 1 emerald. You're crazy. No thank you. Okej, vad har vi här nere? Va? Man går det fortsätter. Det här är en jättestor by. What? Är det ingen som vill ha potatis? Jag har så mycket potatis. Jag känner att det var dumt att jag böt iväg all min iron. Det känns som att det inte riktigt var ett bra köp. En emerald, let's go. 2 emeralds, let's go. Oj, jag vill inte ha ett träd, tack. Okej, jag ska se om jag kan hitta någon annan som jag kan trada med så att jag kan få lite mer emeralds. För att det skulle... Hjälp. Det skulle vara nice att få dra svärdet eller någonting. Visst, det är inte det bästa svärdet i världen, men det är bättre än vad jag har nu, right? Har vi ingen farm eller någonting vi kan trada med? Jo, de var ju i sin lilla konstiga typ badkar eller vad nu va? Tror ni de är kvar där? Ja, det är de. Är de fast här tror ni? Kan jag trada? Jag har inga beetroots. Det var ju lite tråkigt. Alltså, behöver ni hjälp? Kom ut. Gå ut därifrån. Ut. Gå. Bort. Seriöst, ut med er. Nu så. Okej, unge. Ut. Jag kommer slå dig. Gå. Så. Jag vet inte att hela byn ska dö liksom. Okej, har vi någon annan som är bättre att trada med? Kan jag trada något med dig? Nej, du har också så här 15 kol för en emerald. Vilket liksom, sure, jag kan hämta mer kol, I guess. Men, Och hör om vi till i något konstigt badkar. Oh my god, du har också så här jättedåliga trades. Så, ut. Måste rädda hela den här byn känner jag. Oj, här var det grejer. Potato. Iron nuggets. Inte sådär jättevärdefullt, men sure. Jag känner att jag börjar få fullt i min
inventory här. Men jag tror nog att jag tar och övernattar här i byn under den här natten och ser om jag kan göra lite bättre trades imorgon kanske eller så här. Men jag har nu spelat in i snart en timme så jag känner att det kanske är dags att avsluta den här videon. Men ni får gärna kommentera nedanför ifall ni vill se mer av Minecraft. Och som sagt, jag kommer streama på Twitch en hel del, så 3 dagar i veckan. Så om ni vill se mer av mig när jag streamar lite olika spel och så, det skulle vara jättekul att streama Minecraft till exempel. Så gå in och följ mig på Twitch. Varmt rekommenderar, och gå jättegärna med i min Discord-server också. Tack så jättemycket för att du kollade på den här videon. Du får ha en fortsatt trevlig dag, så syns vi i nästa video eller livestream. Hejdå!